and it's no big surprise. Don't you think I know exactly where I stand? This what's causing me to hold your hand. Oh, I'm just a girl, a little lonely. Well, don't let me out of your sight. Oh, I'm just a girl, all pretty and petite. Varsågod, Alexander Bard. Ida, du och jag tycker inte man ska gå vidare den här tävlingen för att man har sympatiröster. Du och jag är överens om att man ska gå vidare för att man gör ett bra jobb. Precis. Förra veckan pratade om det hemska K-ordet karaoke. Ja. Idag ska jag ta fram det vackra R-ordet, revansch! Nu fattar jag din grej. Punkpop. Soltanten förra veckan är bortlåst där en modern ball punkpop-tjej du levererade på scenen. Det här kallar jag Fighter Instinct. Det är en bra kvalitet. Jag gillar det. Ida, jag har väntat på att få säga detta. Äntligen! Äntligen har du hittat någonting som du gör att du sitter på en egen stol. Det var länge sedan man såg en tjej sjunga lite punkinspirerade låtar. Och det här passar dig jättebra. Du har hittat en egen stol att sitta på i den här tävlingen. Grattis! Tack så hemskt mycket. Och det är så här, hur sur du än har varit på oss och gått tillbaka till ditt hotellrum eller suttit och kört nåla i någon slags dockjury, så är det så här, gå tillbaka nu, titta på de sista tre veckorna, jämför vad du gjorde ikväll, för då kommer du förstå varför jag säger följande ord till dig. Det här var skitbra. Tack så jättemycket.